3, 2, 1. Kör. Dags för podd. Dags för podd. Dags för podd. Datorn bara skakade så här. Är det bra med dig eller din lilla filur? Det är bra med mig. Ska vi inte välkomna alla till Podsolpodden avsnitt 19? Ja. Hej alla kära tittare och välkomna till Podsolpodden avsnitt 19! Woo! Välkomna, välkomna. Det är så här digitala handgrejer. Jazz hands, ja. Ska vi hinta på en gång vad vi pratade om precis innan den här podden? Inte det du ville prata om, utan det jag vill prata om. Vad vill du prata om? The Mandalorian? Nej, det faktum att vi har en liten film på gång. Vi har ett projekt på gång. Ett litet skolprojekt? Ett litet skolprojekt på gång. Och man skulle väl kunna säga att det är ett stort projekt. Så pass stort att det kanske inte ens blir av. Så stort är det. Är det så pass stort? Nej, jag skojar bara. Men vi ska inte spoila någonting om det, eftersom det kommer ju handla om oss. Ja, precis. Alltså det är en berättelse om oss från vår hjärta, kan man säga. Ja. Vi har ett litet projekt på gång och vi är liksom, vad säger man, spånat fram en story till en liten skriptad film, eller vad man ska säga. Eller, alltså inte en vlogg eller en podd, utan en liten kort film vi vill göra. Och vi har kommit på en story och vi ska försöka filma det så fort vi kan, för det är lite svårt just nu på grund av som det ser ut i världen. Så det är på gång, i alla fall. Alla kära tittare. Precis, vi har säkert fyra stycken. Ja, jag har en väldigt trogen fanbase, måste jag säga. Jag är jättetacksam till alla er som kollar och kommenterar. Det är så superroligt. Nu har jag kommit upp i 48 subscribers. Det är effekt, alltså. Min fanbase är ju typ två personer. Det är mamma och det är pappa. Min mamma. Min mjölk och... Ja, men ja, jag tänkte ställa dig en väldigt enkel fråga. Som du får svara på just nu. När klippte du dig senast? Det är nog 3,5 vecka sedan. Eller något sånt där. Så länge sedan? Är det inte dags snart? Det är faktiskt dags. Jag tänkte klippa dig på fredag. Alltså du är sjuk, bror. Han klipper sig hela tiden. Och du har inga hår på huvudet. Nu ska du klippa. Jag har faktiskt, det börjar bli lite långt det här. Kolla, men det är liksom så här, det går att ta i. Och så där. Det ska man inte kunna göra. Kom tillbaka till mig när du har fått en hästsvans. Då kan du klippa dig. Det kommer bli en här bak. Kristoffer, vad tycker du egentligen om Mandalorian? Jag tycker... jag har väl många saker att säga om den. Ska vi prata om den dock? Lite kortfattat. Kan du säga bara kortfattat? 5 minuter. Spendera 5 minuter till Mandalorian. Oj! Bara 5 minuter? Bara 5 minuter. Det går inte. Jag sätter igång en timer. Okej, vi är inne på... jag sätter in 5 minuters timer på att jag får bara snacka om Mandalorian i 5 minuter. Okej. Okay. 3, 2... Kör! 5 minuter, Mandalorian. Okej. Vad ska vi börja? Vi har precis sett... Eller, det näst senaste avsnittet har gått. Jag har inte sett det. Jag har bara sett 5, så spoilar jag inte 6:an. Men va? Hur ska vi prata sett, då? Prata om upp till 5:an bara! Jag trodde du såg det igår. Nej, det var inte av. Okej, du kan väl lägga ner den här konversationen. Okej, men det har gått 7 av 8 avsnitt i 9 säsongen. Ja, det är 8 bara. Ja, det är säsongen som slutar nästa gång. Nice. Och det vi kan säga om den här, och som alla har snappat upp vid det här laget, eftersom min brorsa skickade mig en video där han sa så här, avsnitt 1, jag behöver lite mjölk. Ja, du kan få lite mjölk, men kan du först döda det här monstret? Okej, jag dödar det här monstret, så får man mjölken. Nej, mjölken tog slut, eller något sånt där. Och så bara, åh nej, jag måste åka dit. Alla har ju begripit vid det här laget att hela serien bara är en jävla massa sidequests. Och att det är liksom hela tiden att det är bara, det är som ett tv-spel liksom. Ja, vilket vi sa väldigt tidigt. Ja. Men dina bröder höll inte med, för dina bröder som är stora fantaster, de höll inte med. Jag är ju ett superstort Star Wars-fan. Jag vet. Jag tittar ju på Star Wars-memes typ varje dag. Eller tänker på dem. Ja.
Jag la ju upp en recension av avsnitt 4 med Ahsoka Tano. Och jag hatade ju på det avsnittet. Du får inte jag säga Ahsoka Tano eller vad du sa. Jag sa Ahsoka Tano, sa jag förut. Ahsoka Tano. Jag hatade inte avsnittet, men jag hatade på avsnittet i den vloggen. Och det var ingen som höll med mig. Ingen höll med mig. Jag gick in på YouTube och kollade på så här, andra recensioner. Ingen höll med mig om att det avsnittet var dåligt. Bara Ninni och jag tyckte att det var dåligt. Och du höll inte med, dina brorsor höll inte med. Vad tycker du nu då i efterhand? Jag tycker fortfarande, jag tycker att jag håller med dig till så del att jag tycker att uppgörelsen i slutet var så otrolig antiklimax. Ja. Inte spännande alls. Och ja, jag tyckte att det här med, jag tyckte att den började bra, skitsnyggt inledning. Sen så liksom med fighten där var coolt, men det var någonting med hennes jävla lightsabers som hade problem med. Jag vet inte varför. Jag tror att de bara ljuset drogs ut så långsamt. Var det inte något skit med det? Det kommer jag inte ihåg. Det var en jätteliten grej att hacka upp sig på. Jag tyckte att det var liksom spännande typ tills den sista uppgörelsen som var liksom lite halv... Ja. Det var så dåligt uppbyggd och det var inget spännande och actionen var liksom placerad out of screen. 2 minuter. Oj, jag har bara 2 minuter kvar. Men du pratade typ i 2 de här minuterna. Okej, men det som... Okej, men mitt största problem är väl sådär att det är som ett tv-spel. Det, varje avsnitt handlar om en specifik grej. Och det finns ingen liksom så den övergripande handlingen berättas typ i början och i slutet av varje avsnitt ungefär. Exakt. Och sen exakt. Så måste man bara... Och sen är det bara liksom en sidequest. Nu ska jag göra det här, sen ska jag gå vidare till nästa grej. Och dessutom kombinerat med att huvudpersonen är så jävla... Alltså, de är så overpowered allihopa. Ja, ja. Mm. Vilket gör att det liksom aldrig riktigt blir så spännande. Jag vet inte. Alltså, det är liksom som om... Jag förstår. De hela tiden... alla är sinda... Det är sällan som någonting verkligen står på spel, typ. Och det här känns som ett så här modernt Star Wars-problem. Mm. Alltså i för sig så nu dog ju för sig, nu var det lite som stod på spel i den första Force Awakens, men jag tänkte i de andra var det sådär, alltså typ sista filmen när man hela grejen med att man bara ser i trailern och nej, C-3PO kommer liksom dö eller något, och sen så bara nej, vi kan tillbaka alltså alltihopa löser sig helt sumlöst och det blir liksom inga konflikterna är korta och betyder ingenting, och det är samma sak här, att det blir liksom så här en liten konflikt och sen bara nej, men det var några där, de löste den grejen genom att skjuta någon person, och sen så skjuter de personen hela tiden och han bara nej, det är 40 000 som kommer emot mig, jag tror vi måste vänta, och sen så bara nej, okej, men jag går nu ändå ut, sen har han sin jävla rustning så att han blir träffad överallt och det skadar honom inte, att liksom, det är aldrig något egentligt hot mot honom, det låtsas hot ibland. Ja. Det är jag väl problem med, det var det sa en av mina brorsor också, bara, det känns som att han är bara så overpowered, det är som ett tv-spel på det sättet också. 10 sekunder. All in all, bra serie. Vill du prata mer eller ska vi byta ämne? Vi ska byta ämne. Vi ska dags att byta ämne. Vad känner du då? Vad har du för nästa ämne? Nej, jag det är mitt ämne. Ja, kör. Du tycker att The Mandalorian var kontroversiell. Att du hade kontroversiella åsikter om The Mandalorian som får alla att bli upprörda på dig. Fast är det några som har skickat dig hatbreven? Nej. Nej. Nej, jag har inte fått något hatbrev. Nej. Ser du, det kommer säkert inte ens. Men jag har ju en kontroversiell åsikt. Nice övergång. Jag som vet vad du vill prata om. Jag tänkte att vi kunde prata om sms:et som gick ut till Sveriges befolkning igår. Jag sätter igång 5 minuter då. Får jag prata om det i 5 minuter? Okej, men jag har faktiskt några sammanfattande ord om alltihopa. Ja, men det är en bra utmaning. 5 minuter. Okej, 5 minuter att prata. Du får inte avbryta mig, du. Ja, jag ska... Okej. Alla har fel, nästan. Det enda som hände var att det här sms:et gick ut. Vad menar du med att alla har fel? Vad säger alla? Sms:et gick ut.
Och det står inte jättemycket i det här sms:et. Alla vet ju säkert det, som alla lär ha fått det här sms:et som lyssnar på den här podden. Och det första som händer är liksom att folk bara så här, men jag får skit sms, det står ju ingenting i det här. Varför kunde jag inte stå samma sak som med det? Du klagar på den, våra kompisar klagar på den. Mina kollegor klagar på den, förutom kommunikatören, viktigt att lägga märke till här. Internet över liksom floddas av människor som snackar om att det här var meningslöst. Vi fick inte lära oss någonting. Vi är alla var skittjuriga. Och skriver på Twitter, på Instagram, på alla olika ställen. Och alla de här människorna har fel, förutom några enstaka få. Okej, varför? Därför att tänk om det hade varit för det första. Vadå? Vad tänkte du säga? Du ingår ju i en väldigt minoritet, så hur kommer det sig att du har, att ni har rätt och de andra har fel? Därför att de här människorna bara uttrycker sig, bara spottar ut sina åsikter utan att tänka på vilka det här sms:et gick ut till. SMS:et gick ut till alla i Sverige, alla som har ett svenskt telefonnummer. Om man ska nå alla i Sverige med ett enda meddelande, då kan man inte göra, då måste man göra på ett speciellt sätt. Och vad händer om man skriver ett jättelångt meddelande som innehåller all text om alla de här råden? Jo, det kommer göra att det är jättemånga människor som har, inte har, som bara ser, oj, jag fick ett långt jävla sms, det skiter jag i. Och sen så stänger de det och så bryr de inte om vad det står för någonting. Eller så är det människor som inte har smartphones. Om man inte har en smartphone utan en väldigt liten skärm, då kan man inte hålla på och scrolla igenom ett långt meddelande, utan då behöver man bara ett kort meddelande som säger det viktigaste. Och så det är det viktiga. Det viktiga är också, sen så säger folk så här, varför var det ingen länk här? Ja, det var ingen länk här av den enkla anledningen att tydligen fanns det tekniska begränsningar. Men det är också så där att om det finns en länk, så vad det hänt då ifall någon annan hade sett det här meddelandet, skickar ut ett likadant meddelande till x antal grejer, lägger in vad som ser ut att vara samma länk, men är en annan länk. Och sen så är det bedrägeri på sin gång. Nu vet man, det här sms:et gick ut från myndigheter. Det finns absolut ingen ytterligare grej. Det finns ingenting man kan skämma någon på. Det finns bara den enkla informationen. Gå in på den här hemsidan och följ råden. Gå in på hemsidan för att läsa mer. Går man in på hemsidan, supertydlig information direkt av de nya råden. Och då säger alla, det är inga nya råd, det är samma råd som förut. Ja, exakt, det är ju inga nya råd. Men det är skitsamma, därför att det spelar ingen roll, för att poängen med det här är bara att nå ut till alla människor att de ska följa råden. Och sen så har då alla redan suttit inne och kollat på alla nya råden, då vet ju de det. De som inte har sett att det finns nya råd, de behöver ju veta om att det finns nya råd. Och de går då in på hemsidan, förhoppningsvis, och läser det här. Och så får de reda på det. Och då är ju det jättebra. Så det som var sådär, du fick ljus på ditt ansikte, det var bra. Du hade ljus på ditt ansikte. Okej, men det är därför att jag bytte till att läsa på vad jag skriver för någonting. Ja, okej. Så istället. Så det viktigaste, det är kort och koncist. Det är bra, det är nödvändigt. Alla har inte smartphone, era töntar. Så sluta hålla på och låtsas som att alla har exakt samma förutsättningar som er. Det är ingen länk, så det leder till ingen bedrägeri. Du kan sätta upp det här som punkter, varför det är bra. Du ska nå alla med svenskt telefonnummer, inte bara alla som hänger på Twitter eller Instagram eller TikTok eller sånt där, som blir kränkta för att de redan har läst informationen och redan vet det här. Ja, men då kan ni väl bara lyssna på det, och sen så är det ingen mer med det. Det enda minuset, de som har rätt i det som är dåligt, det är förstås att det bara var på svenska. Jaha. Det hade varit bra ifall det hade kanske varit på andra språk, men då hade man behövt kanske skicka ut flera grejer, eller så skulle man helt enkelt bara skrivit, dragit en streck, alltså skrivit på engelska under. Jag tänker att det är bra om det hade varit både på svenska och engelska. Det är väl det egentligen enda. Annars så tycker jag bra, det är också, om kommunikatören hos oss också sa, rent kommunikativt var det bra, och det är precis det jag också tänker. Alla andra som håller på och klagar och grejer med fel. Yes, jag satte. Jävlar, helvete. Det var på sekunden. Jag kan väl slänga i mina 2 cent i det hela, och det är att jag tycker att det var
jag förstår dina poäng. Du har bra poäng. Det är fine. Det är bra. Men jag tycker ändå det var futtigt. Och att jag tycker det är synd att de inte gör mer än att bara skicka ut sms. Och nu har vi löst problemet. Nu går vi och tar lunch. Ja, tar lunch gör jag. Det var inte alls, löst problemet tror jag. Men jag tror att de, alla de som bara säger sådär bara, och har man behövt en presskonferens för att komma fram till att man skulle skriva tre meningar. Ja, fast jag tror att de som då tror att de gör så mycket bättre själva, de har säkert tänkt så här, om vi gör det på det här och det här sättet, och sen så bara skickas det ut och så bara, ah, det var inte tillgängligt. Det nådde inte alla människor på bra sätt. Det var liksom, för att det ska ju nå hela befolkningen, och vi talar om över 10 miljoner människor som ska få informationen, då kan man inte sitta då, och så sitter då liksom Instagram-eliten eller något sånt där och klagar, och Twitter-eliten och bara så här, vad är det här för jävla skit eller någonting, men de vet ju ingenting liksom. Och jag vet ju inte heller någonting, jag är ju inte ens något sånt där, men jag tycker fortfarande att de vet, ja, det är bara allmänna, det är sådana här experttycker som inte är experter på någonting. Hanif Bali tyckte illa om den här liksom. Han kan, vad kan han? Han kan provocera människor, det enda. Shout out till Hanif Bali. Jag tror att det bottnar sig i att folk är missnöjda över hur Sverige har skött hela coronastrategin. Vad har vi nu för ämnen vi kan gå in på? Vad tycker du om den nya tv-spelgenerationen? Vad menar du? Alltså PlayStation 5, Xbox Series X och S. Vill du ha min sanna åsikt? Jag vill ha ytterligare kontroversiella truth bombs. Vi bara skickar truth bombs nu. Det här, jag har ju inte spelat Xbox Series X eller PlayStation 5. För det första, för att de inte, det går inte att få tag i dem i stort sett. Och jag är inte intresserad av Xbox One Series X eller PlayStation 5. För jag tycker att Xbox One, jag tycker att Xbox One och PlayStation 4 räcker gott och väl. Jag har ett Xbox One X och en Xbox One Slim och en PlayStation 4. Ja, det räcker gott och väl. Jag behöver inte ha någon mer lyxigare. Varför har jag två stycken Xbox där? Det är för att jag det gjorde jag. För jag hade först en Slim och sen kom de och släppte Xbox One X. Och när de släppte den, då sa de att det var den kraftigaste, mest prestanda maskinen någonsin. Wow, nästan som PlayStation Pro. Jag var tvungen att köpa det för att det var 4K också. Vilket jag ångrar idag, för jag tycker inte det är så värt det att köpa. Nej. Men ja, så jag tänker inte köpa en PlayStation 5 och jag tänker inte köpa en Xbox Series X. Förutom den dagen de fucking slutar göra spel till de andra konsolerna som inte ens går att göra. Men jag tänker stå med mina konsoler under armarna och skrika fuck you till Microsoft och Xbox. Nej, vad säger Microsoft och PlayStation? Mm. Och Sony. Mm. Vad tycker du om det då? Jag tycker inte det. Jag tycker inte alls det är en tokig sak att säga. Ja, men alltså, vad kostar ens ett spel nu till en PlayStation 5? Ja, typ 800 spänn. 800 spänn? Alltså, det som jag tänkte på, det fanns skitmånga bra anledningar till att hacka på den nya generationen. Ja. Och typ hylla en Nintendo, det de har gjort med Switch. Jaha. Okay. Därför att den nya generationen är ju, för jag tittade på det där, att man skulle, att jag vill gärna ha en PlayStation 5. Mm. Men den kostar ju då 5000 för den digitala versionen, och den går inte att få tag i, så att det är ju nästa år det här blir ett problem. Ja. Men för att verkligen få ut någonting av det, så behöver man ju ha en, ja just det vi pratade om förut, va, man måste ha, man behöver ju en TV för typ minst 15 000. Så för att kunna njuta av det, så måste man först kunna lyckas få tag på en PlayStation. Men man behöver också lägga typ 20 000 åtminstone för att få en vettig, för att få den upplevelse som den är tänkt att ge. Jag tycker det är en förolämpning mot konsumenterna. Ja, det är ju väldigt dumt, och det är ju också så där, vilka är det de riktar in sig på? Liksom? De riktar in sig på typ som, på de som var nördar och växt och fick en PlayStation 1 eller något sånt där, eller en Xbox liksom på 90-talet eller början av 00-talet. Alltså de riktar in sig typ på dem, och att de har vuxit upp. Eller jag vet inte vilka andra som ska lägga 20 plus tusen för att spela tv-spel. Typ. Mm. Alltså det är ju inte de som, det är ju inte de som precis har kommit på, men jag kanske ska spela lite tv-spel, jag vill ge det till mina barn. Utan det här är ju ett specialintresse.
Det är liksom och det är inte det Nintendo gör, utan de har gjort någonting som då kostar 4 000 och funkar på allt. Och man kan ta med sig den överallt, och det är liksom så här, oavsett hur man gör det så funkar allt. Ja, det är sant. Det är sant. Den är ju fortfarande ganska dyr ändå, kan man väl tycka. Men den är ju fortfarande mycket billigare på alla de sätten för konsumenterna. Så. Men dessutom, jag läste en artikel nyligen, jag hittar inte den nu, som handlade om hur mycket energi de här konsolerna drar. Jaså? Mm. Och då är det så att PlayStation 5 och Xbox Series X eller S eller vad de är. Series X. De drar nämligen en helt otrolig mängd energi. Alltså de drar så fruktansvärt mycket. Och jag kommer inte ihåg exakt det där, hur många det var nu. Jag måste nästan kolla det här lite snabbt. Mm. Hör du det? Jag ska ta en liten Coca-Cola-slurk här. Du såg inte dokumentären, det blev ingen PlayStation 5, eller? Nej, det har jag inte sett. Och Jonas Strandberg. Alltså, gud vad rolig den är! Mm. Han är så himla rolig och duktig, Jonas Strandberg. För det blev verkligen... Det var någon som skrev i kommentaren att det var en socio-realistisk dokumentär. Mm. Och det är verkligen om allas problem. Ja, vad var det du sa? Det var någon som hade gett en spelsida kritik, va? För att de hade listat... Typ, det här måste du köpa till din nya PlayStation 5. Och så hade det är jag som ger dem kritik för det. Var det inte någon som hade skrivit verkligen? Ni behöver inte skriva de här artiklarna, ni behöver inte lägga ut det här. För det finns ingen som har de här konsolerna. Det kan vara så, men jag vet att det kan ha hänt att det var någon som sa det också. Jag kommer faktiskt inte ihåg. Jag kanske bara sa det. Jag kanske snudde det från någon. Men det kan, jag tycker om att folk ger sån kritik, för det blir sån himla konsumtionshets att nu måste man ha den nya PlayStation 5. Och då bara lastar de ut artiklar med det här måste du köpa, det här måste du ha. Och det är verkligen bara, för det första, stopp! Det är nytt, det är skitdyrt och det finns inte. Mm. De sa i den här podden, vad heter den här podden nu då? Som de refererade till i det blev ingen PlayStation 5. Ja, kontrollbehov. De sa det, en av dem i den podden, kontrollbehov, han hade gått till webbhallen lite random. Och bara frågat om de hade någon Xbox Series X. Och killen i kassan hade bara, nej, vi ligger efter med några år där. Ja, hur många då? Ja, ett par tusen minst. Liksom, alltså, herregud. Mm. Vet du vad den här... Nej, det finns likheter mellan Sveriges coronastrategi och lanseringen av de nya spelkonsolerna. Mm, vadå? Att det var, de har underskattat behovet av... Ja, oförberedskap. Ja, precis. Ja, det kan man säga. Jo, men den artikeln som jag tänkte på, det var en artikel på cnet.com. En otroligt bra artikel på en väldigt dålig hemsida, för att den är helt hopplös och öppna för att det poppar upp. Jag kan säga en annan gång vad jag tycker om alla reklam som är och förstör allt för oss. Ja. Den heter i alla fall PS5, Xbox Series X and the Climate Crisis Facing Next Gen Video Games. Ja, just det var det vi pratade om. Mm. Och det som det handlar om då är ju, om vi ska titta rent liksom, så här, ekonomiskt, så är det just det här med att det drar så fruktansvärt mycket el. Och om vi ska prata liksom global uppvärmning och sånt och klimathotet, så är det ju här ett stort problem att man lanserar någonting som drar så otroligt mycket energi som bara liksom kommer öka liksom vårt energiförbrukning. Ja, precis, så otroligt mycket. Men det som var intressant med den här, det var ju att de pekade på hur otroligt kraftfulla och hur mycket energi de här drar. Och det en sak som var lite rolig, det var att de sa liksom så här att om du spelar en timme Spider-Man Miles Morales på din PS5, då är det lika mycket, tar det lika mycket el som att ladda din telefon 18 gånger. Wow! För en timme. Och det tar kanske minst 15 timmar att klara spelet. Och det ska spelas då av 10 miljoner människor. Men de flesta kanske bara spelar 5-10 timmar eller något sådär. Men tänk då hur otroligt mycket det blir sammanlagt. Ja. Det är helt extremt mycket. Och sen så hade de tittat på hur mycket de här olika drag. Och då var det liksom så här, alltså de drog
Det är inte så bra PR. Nej, alltså de har inte tänkt på det överhuvudtaget. Men sen så gjorde de jämförelse då med hur det såg ut med Switchen. Alltså de drar ju otroligt mycket mer än, alltså de senaste drar mycket mer än Xbox One och PlayStation 4 också. Men de drar så otroligt mycket mer än Switchen, så det var helt sjukt. Alltså det var liksom så här att om du spelade samma spel på PlayStation 5. Ja. Som du spelar på Switchen. När du spelar på Switchen så drog den typ 12 gånger så lite el. Oj. Det gör ju att din elförbrukning, alltså rent ekonomiskt, så är ju det en gigantisk skillnad i vad din elförbrukning kommer landa på. Ja. Varje fall du liksom spelar någonting som också tar typ Fortnite eller Rocket League eller vad det nu kan vara för någonting som liksom... Där man spelar väldigt mycket. Och så, där då, ifall du sitter på en modern konsol som bara drar fruktansvärt mycket, så kommer det också vara väldigt dyrt för dig, och det kommer också bidra till mycket mer växthusgaser släpps ut förstås. Så det var ju också en sån där grej att den här konsolgenerationen är liksom inte bara det att det är svindyrt att köpa det. Det kostar liksom 20 000 plus för att ha en vettig utrustning för det. Ja. Det kostar också tusentals kronor i bara i underhåll. Och själva spelen kostar ju också typ 1000 kronor styck. Alltså det är verkligen en ohållbar utveckling. Och det är inte smart. Alltså det är inte bra. Och jag tycker verkligen att det är bra. Någonstans måste de bara säga nej. Vi behöver inte ha en mer avancerad... Exakt, nej. Vi måste tänka på andra saker typ. Vi måste fokusera om vad spel ska gå ut på eller vad som är grejen med. Alltså, vi kan inte ha såna här otroligt liksom energitunga och dyra produkter. Nej. Det är sjukt, det går inte. Alltså, jag tycker att jag spelar Red Dead Redemption 2 och GTA 5 på min Xbox One X. Så jag tycker bilden är otroligt vacker på min 4K-tv från 2016. Jag tycker att det är otroligt vackert. Jag har ju varit en teknikfanatiker. Men jag har ju velat köpa en sån här OLED-tv och sådana saker. Men jag har släppt på det där. Jag har släppt på allt det där. Kontroversiellt. Jag har backat lite med tekniken. Ja, nej, men det är bra. Det är bra. För att jag tycker att det spårar liksom lätt ur. Och det är... Man behöver faktiskt inte ha exakt så här. Nej. Men nu har vi ju båda två 60-tums tv-apparater också. Som i och för sig har då kanske... 4 år på nacken, men det är ju fortfarande så här. Varför ska man... Det känns jättedumt. Alltså när jag tänkte på så här, ska jag köpa en ny tv bara för att kunna ha en PlayStation 5? Men det känns så dumt, för jag bara så här... Visst, ibland så tycker jag att min tv kanske är lite småtrög, eller att kontrollen... Det är kanske mer kontrollen spelar i och för sig, eller att det är dåliga batterier eller något. Men det är liksom så här... Det känns som jag precis köpte den. Även om det var ganska många år sedan, så känns det så här, det är ju inget fel på den. Det finns väl ingen anledning att jag ska byta. Nej. Då är det bara därför att jag inte har 120 Hz och 8K-möjligheter. Det är sjukt. Det är dumt. Det gör det. Med min filmkamera, min Sony-kamera som jag filmar med nu här, det är ju en 4K-kamera. Och den skulle jag ju... 4 kameror är en. Jag skulle ju ha den specifikt för att den filmade i 4K. Men jag har bara filmat lite grann i 4K, därför att jag orkar inte hålla på att filma 4K. För filmfilerna blir så gigantiska när man lägger in dem i datorn. Och det liksom, det gör det lite trögare att klippa. De tar upp skitmycket gig på hårddisken. Så jag bara, nej, jag nöjer mig med 1080. Det räcker. Det är liksom, det är bara, det ska äntligen, vara på YouTube. Äntligen. Ja, äntligen. Ja, äntligen är jag där. Det är när jag tjatar, du har tjatat att jag ska släppa 4K. Men det är också, för att det tar ju otroligt mycket plats på en HD. Sen ska det upp på nätet, så tar det skitmycket tid och plats på liksom... För att få upp alltihopa, så ska det ligga där och ta en massa utrymme helt onödan, för att 1080 funkar lika bra. Vilka är det som ska sitta och bara så här, studera dina porer i 4K? Det finns ju inget användning av det. Liksom. Nej, det räcker ju gott och väl. Det gör det. Och med det...
Så går vi över till nästa ämne. Vi kan ta ett ämne till, så måste jag faktiskt gå och lägga mig. Jag kan ju nämna lite kort Mulan, att jag... Ja, just det. Herre jävlar, vilken dålig film. Nej, Mulan, alltså, remaken var fruktansvärd. Alltså, gud, vilken... Jag är ju inte så påläst när det gäller liksom kinesisk mytologi och kinesisk kultur och sånt. Men jag såg inte dem heller. Burn! Men vi såg en YouTube-video med en kvinna. Alltså, hon la upp det så fantastiskt varför filmen var så himla kulturellt okänslig. Och liksom, det är, alltså den är sjuk, den filmen. Och vi gick in och såg den tecknade filmen dagen efteråt. Bara för att liksom kunna cleanse the palate, så att säga. Mm. Och den, alltså tecknade filmen, mästerverk. Jag gav den 4,5 av 5 på Letterboxd. Ah. Jag var så glad av den tecknade filmen. Jag var så himla glad och cheerful efteråt. Den är så simpel i sitt berättande. Simpelt men effektivt. Mm. Här krånglar de till det med... slänga in så här västerländsk mytologi och kultur och uh-huh. saker som inte hör hemma i kinesisk kultur och de ändrar karaktären Mulan totalt. Hon är inte alls samma karaktär. Mm. Hon är inte längre en underdog. Hon är typ Iron Man eller någonting. Mm. Han är för sig en underdog från början. Det är sant, så det var en dålig liknelse. Mm. Eller alltså, jag vet inte om han är en underdog. Okej, han är ju väldigt utsatt tills han bygger en jävla monsterrustning som gör honom oförstörbar. Men hon vill säga att hon är stålmannen då. Hon är stålmannen. Ja, precis. Ja, det lät som den var superdålig. Ja, superdålig verkligen. Fruktansvärd. Jag gav den en och en halv i betyg, tror jag. Eller något sånt där. Jag kommer inte ihåg vad jag gav den i betyg. Men då kommer jag på sista ämne nu vi kan ta här innan vi lägger på. Vad tycker du om alla nya grejer som Disney har annonsat? Nej. Specifikt inom Star Wars-genren. Du sa ju till mig att det skulle vara typ 10 stycken. Och sen så började jag se lite på sånt där. Och så berättade du om några av grejerna. Kenobi-serien är ju taggad på. Att Hayden Christensen ska komma tillbaka. Han kommer tillbaka! Supertaggad på. Ja. Det är inte ens en kontroversiell åsikt, tror jag, längre. Nej, folk tycker om Hayden idag. Mm. The prequels har liksom blivit omtyckta igen. Det är otroligt. Jag vet inte vad som hänt. Jag vet inte heller. Men det är helt okej för att... Jag tror de tycker att Hayden Christensen inte fick en ordentlig chans för att Lucas gav honom så här pistol eller dialog eller någonting. Mm. Han gjorde det nog i och för sig. Men det är jag taggad på. Mm. Och jag såg, sen har jag bara sett trailern till en enda. Och det var den här prequelen till Rogue One. Rogue Squadron. Mm. Nej, Rogue One. Prequelen som handlar om han. Andor. Precis, Andor. Jaha, den. Och den trailern var ju väldigt bra. Eller alltså det var ju mest bara så här, vi ska bygga det här. Ja, det var ju bara bakom kulisserna. Men det var ju fräckt, det var ju så här, gud, det här känns jättelovande. Mm. Men sen så såg jag någonstans bilden på alla de här olika, bara, att de bara, här var det någon, och det var, vad hette det? Det var någonting med röd text, någon Star Wars. Rogue Squadron. Ja, men Rogue Squadron vet jag, men det var någon annan som Invictus eller bla bla bla. Det var bara den fulaste titelkortet som jag sett i mitt liv. Jaha, okej. Okay. Mm. Det var många av de här som var så innerligt fruktansvärt fula. Alltså otroligt fula. Jag vet inte vem som designade dem. Det var bara så illa. Så illa. Det var så fult så jag visste inte vad jag skulle ta vägen. Men, det var ju säkert bara ett första utkast dock. Ja, gud, jag hoppas verkligen det, för det var så fult. Men det var bara så att det var liksom, vad du sa då, 10 stycken olika serier eller sånt där som man ska släppa. Ja. Och när jag bara såg det, så jag vart ju mätt bara, jag såg den där bakgrundsbilden där de bara så här, det här är allihopa. Alltså jag blev mätt när jag såg den bara. Ja. Jag tänkte bara så här. Ja. Nej. Det låter ju som att de satsar på kvalitet och kvantitet, eller främst kvantitet. Ja. Alltså, det ser ju ut som de som det faktiskt kommer bli kvalitet, men jag undrar om kvalitet är om kvalitet bara är det kommer vara övertygande visuell kvalitet. För att jag tänker att det är det som det känns mer och mer som att Mandalorian är. Mm. Alltså att man tycker att det är jävligt spräckt, det ser bra ut, man gillar att vara i den här världen, men berättandet är inte bra. Nej.
Alltså det med. Är del, vissa delar är faktiskt bra. Vissa avsnitt är väldigt bra. Ja. Och att, men det, alltså berättandet är som, inte vet jag, supernatural. Mm. Ett par, liksom. Alltså vad är det, så här gammal gamla tv-serier. Alltså det är inte modernt någonstans. Det släpps på en modern streamingtjänst som kan vara, det kan se ut helt annorlunda, men det gör inte det. Det är alldeles för märkbart att de, att det är sidequests, så att de undviker huvudstoryn och sånt. Ja, ah, det är tråkigt. Ja. I en säsong med 8 avsnitt ska det vara så jävla märkbart med sidequests. Det borde inte vara det. Nej, faktiskt inte alls. Det är ingenting. Nej. Alltså, hur mycket de skulle kunna ha samma storyline. Alltså, där det bara går sumlöst utvecklas i berättelsen som i vilken vettig serie som helst som inte är som inte är liksom uppdelad på det här sättet. Alltså som inte vet jag, som Supernatural eller X-Files kanske eller något sånt där. Ja, X-Files var ju väldigt specifikt. Det är ju väldigt tydligt. Monster of the Week episodes och Mythology episodes. Mm. Men det är så Men Daredevil på Netflix tyckte jag hade ett mer tajtande, mer tajt berättarskap. Tighter storytelling, fast det var 13 avsnitt. Men där är det ju också samma, det är ju inte sidospårsgrejer. Där är det ju snarare de har dragit ut på det för länge. Ja, det är sant. För det är ju verkligen så här att det handlar om samma skurk och att man ska spöa den här skurken i slutet. Men här är det så här, okej, men jag ska hitta Baby Yodas saver nu för de som inte har sett lilla vi ska hitta de andra jeddisarna. Okej. Jeddisarna. Men då måste vi först gå dit och sen så måste vi gå dit och sen så måste vi gå dit och sen så måste vi gå dit, och varje gång man kommer till ett nytt ställe så måste man möta en ny utmaning. Ja. Det är som varje gång jag liksom gick och handlade så behövde jag inte bara gå och handla, utan jag behövde göra 15 sit-ups och 15 armhävningar också. Alltså hur meningslöst inte det är. Det är så här skitdåligt. Och vilken parodi, Krille, en parodi-idé. Bara en kort film där du ska gå till affären, men du måste göra en jävla massa grejer innan du kommer till affären. Ja, för man får inte ens komma till saken. Man måste alltid göra saker åt andra först. Skitdumt är det. Men det var det som jag tänker, att det känns som att det kommer bli. Det är risken att det är så. Alltså att de nya Star Warsarna bara kommer vara en massa jävla sidequests på allt. Alltså det kommer inte vara något vettigt berättande. Det kommer vara så här. Nu ska ni få ägna en säsong åt att titta hur Andor, hur han tog sig från punkt A till punkt B. Men han var tvungen att gå till och hämta vatten på ett ställe, och sen så hade han glömt sina byxor hemma, så han var tvungen att åka tillbaka hem igen. Åh nej! Han glömde vattnet nu, så han måste åka tillbaka och hämta vattnet. Ja, nu kom han hem igen. Och då visade det sig att han hade fått besök av någon medan han var borta. De hade lämnat en liten papperslapp. Och på den stod det, vi ses på den här planeten. Och han bara, nej, då måste jag åka dit. Och sen när han åker dit så hade han, så när han kommer dit och säger han så här, vi har ingen plats för dig att landa på. Du måste åka till planeten bredvid. Jaha, säger han, vilken otur att åka dit. Alltså det kommer typ vara så att han egentligen bara ska till sin granne och hälsa på, men hela säsongen handlar om att han aldrig kommer till sin granne. Förutom i sista avsnittet, när han väl kommer dit så blir allt bra. Ja, det blir lite i vänta på Godot. Ja, precis. Förutom att vänta på Godot är mycket mer fokuserad än The Mandalorian. Med de perfekta orden så kan vi avsluta den här podden. Att i vänta på Godot är mer fokuserad än The Mandalorian. Där har vi titeln på podden! Det var en fantastisk titel! Jag tänkte att det skulle handla någonting om alla andra kontroversiella grejer vi har sagt. Men jag tycker det lät bra. Vänta på Godå är mer fokuserad. Det är en jävla jämförelse. Ja. Fantastiskt, Kristoffer. Fantastiskt. Okej. Ja, men vi tackar väl alla våra lyssnare och tittare då. Ja, tack så hemskt mycket för att ni har kollat på den här podden.
Jag kommer se nästa vecka, då kommer vi prata om deal. Ja, återigen, tack så hemskt mycket för att ni har kollat. Ta hand om er till nästa gång. Hej då! Hej då!